Det är en stor ära att få bära den olympiska facklan. Öppningsceremonin var sensationell. Världsrekordet i höjdhopp har just slagits. Jag var tvungen att träna hårt för silvermedaljen. Öppningsceremonin var sensationell. Jag var tvungen att träna hårt för silvermedaljen. Världsrekordet i höjdhopp har just slagits. Det är en stor ära att få bära den olympiska facklan. Det är en stor ära att få bära den olympiska facklan. Öppningsceremonin var sensationell. Världsrekordet i höjdhopp har just slagits. Jag var tvungen att träna hårt för silvermedaljen.
Världsrekordet i höjdhopp har just slagits. Det är en stor ära att få bära den olympiska facklan. Jag var tvungen att träna hårt för silvermedaljen. Öppningsceremonin var sensationell. Vinnaren får guldmedaljen. Symbolen för de olympiska spelen är fem ringar som representerar de fem kontinenterna. Fackelstafetten blev avbruten flera gånger av demonstrationer. Vinnaren får guldmedaljen. Symbolen för de olympiska spelen är fem ringar som representerar de fem kontinenterna. Fackelstafetten blev avbruten flera gånger av demonstrationer. Vinnaren får guldmedaljen.
Symbolen för de olympiska spelen är fem ringar som representerar de fem kontinenterna. Fackelstafetten blev avbruten flera gånger av demonstrationer. Elitidrottare tränar varje dag. Paralympiska spelen infördes 1960. I ett maraton måste man springa över 40 kilometer. Paralympiska spelen infördes 1960. Elitidrottare tränar varje dag. I ett maraton måste man springa över 40 kilometer. Elitidrottare tränar varje dag.
Paralympiska spelen infördes 1960. I ett maraton måste man springa över 40 kilometer. I ett maraton måste man springa över 40 kilometer. Elitidrottare tränar varje dag. Paralympiska spelen infördes 1960. Fackelstafetten blev avbruten flera gånger av demonstrationer. Vinnaren får guldmedaljen. Symbolen för de olympiska spelen är fem ringar som representerar de fem kontinenterna. Jag var tvungen att träna hårt för silvermedaljen. I ett maraton måste man springa över 40 kilometer.
Den ena sötare än den andra. En pingvin. Mer stressad än vanligt. Kära. Vi ska på bio ikväll. Det är därför han är så entusiastisk. En lilja. Han har ett svärd i handen. En gris. En skål. Vi svenskar betalar alltid med kort. Ett maraton. Att springa. En löpare. Ett mål. Att springa. Ett maraton. Ett mål.
En löpare. Ett maraton. Att springa. En löpare. Ett mål. I ett maraton måste man springa över 40 kilometer. Jag springer snabbare än förra året. Det är varmt och löparna svettas redan. Efter 3 timmar kom jag i mål med det sista av mina krafter. Att springa.
En löpare. Ett mål. Ett maraton. Att träna. I form. En kilometer. Ett tempo. En kilometer. Att träna. Ett tempo. I form. Att träna. I form. En kilometer. Ett tempo. Elitidrottare tränar varje dag. Det här året är jag inte tillräckligt i form för maraton. Nästa år måste jag träna. Jag springer de 42 kilometrarna på 3 timmar.
Under loppet ökade jag mitt tempo. En kilometer. Ett tempo. I form. Att träna. Vi svenskar betalar alltid med kort. En varg. En tallrik. Lag. Att dricka, drack. Det är de som ska gifta sig. Att gå i ide.
Idag väger jag 84 kilo. Igår vägde jag 85 kilo. Att hälsa från någon. Sinnen. En medicin. Kondition. En energistation. En kramp. En energistation. Kondition. En kramp. Kondition. En energistation.
En kramp. Den regelbundna träningen har förbättrat min kondition. Vid energistationen finns det vatten och bananer. Jag har kramp i vaden. Kondition. En energistation. En kramp. Träningsvärk. Ett träningsprogram. Kolhydrater. Ett träningsprogram. Kolhydrater. Träningsvärk. Träningsvärk. Ett träningsprogram. Kolhydrater. Träningsvärk känner man först flera timmar efter man har idrottat. Enligt mitt träningsprogram ska jag springa 4 gånger i veckan. Innan ett maratonlopp ska man äta mycket kolhydrater.
En silvermedalj. En blåsa. En åskådare. En åskådare. En silvermedalj. En blåsa. En silvermedalj. En blåsa. En åskådare. Jag var tvungen att träna hårt för silvermedaljen. Aj, jag har en blåsa på foten. Åskådarna hejar på den sista löparen. En blåsa. En åskådare. Träningsverk. Kolhydrater. Ett träningsprogram. En silvermedalj.
En buss. Det finns ingen ström. Vi behöver en elektriker. Hans dröm är att uppträda som dansare på scenen. En loppa. En värk. I form. Han heter Anders. Att vilja. Ville. Ebb- och flodflödet har med månen att göra. En fjäril.